gud, alltså ni anar inte, kolla mitt hår. Alltså ni vet, jag gjorde den här mirakelkuren, min egna, med honung, rapsol och vinäger. Och för det första så är mitt hår helt fett. För det andra, vad fan hände med mitt hår? Jag och Rebecca har vaknat nu, så att vi ska bara gå och fixa oss. Sen ska vi spela en video och sen ska vi till ungdomsmottagningen. Rebeccas frill är då inte att leka med. Hon ska gå ut så. Nu har vi bara spelat in en storytime som kommer upp och den är väldigt intressant. Håll utkik på kanalen, den kommer upp om några dagar. Och nu ska vi till ungdomsmottagningen. Vår resa tog då slut här, för de ropar ut nu i högtalarna att en häst springer rös här i Hammarkullstunneln. Jaha, ja, en häst. Vi måste då vänta tills de har fångat in den hästen, och det vet de ju inte hur lång tid det kan ta. Alltså om inte de fångar in den då, säger vi, då kanske vi kör på den hästen. Alltså drar ju både vi och den. Liten uppdatering här. Det verkar som att stoppet kommer dröja ett tag, för nu lägger man om trafiken. Vi står ju dessvärre där vi står, så vi kommer inte kunna flytta på oss. Men för er som vill ta er vidare till fot, så får ni gärna göra det, för vi lär bli stående ett tag. Hur går man till Angered? Gå till Angered tar ju en timme, så att det är ju bara börja gå nu. Ja, vi får se hur det här går med hästen alltså. Ja, det här blir värsta biggie. Vi fick ju gå av nu. Och de typ ropar ut i högtalarna och är helt kaos. Allt kalabalik. Alla är bara helt lost. Vi vet inte vad vi ska göra. Rebecca har en tid i ungdomsmottagningen, alltså klockan 2. Vänta på den här tiden så länge, så kommer en fucking häst. Nu kommer ambulans. Nu kanske hästen typ har blivit påkörd. Nu tror jag ambulansen kommer och rädda hästen. Vad gör... Djurambulans. Det är ju en, ser du? Vad var det för något? Var något annat i alla fall? Det var inte ingen vanlig ambulans. Ja, då är det en djurambulans. Okej, så hästolyckan klarade sig, så att Rebecca hinner faktiskt till ungdomsmottagningen. Vad fan är det som låter? Nej, säg inte att hästen dog, är det därför de drar igång? Ja, vi var klockan i veckan. Ja. Så vi är framme nu, men på vagnen då så var det några tjejer som verkligen hånade mig så totalt. Alltså jag verkligen låtsades att jag inte såg dem. De bara, oh, wallah, jag ska ta kort på en YouTube-kännis. Alltså så här, de sa det till varandra när jag satt där. Alltså det var verkligen, de snackade typ skit om mig. Var när jag... Är det hon? Ja, så här, kolla på mig och typ så här. Alltså, och det är det jag måste säga, att jag märker. Alltså jag är inte dum i huvudet, så klart fan jag... Märker, jag är liksom en människa, herregud, jag är inte den jävla, alltså, leksak, eller är det de tror, typ att jag inte kan, jag har väl också öron och ögon, eller vad är grejen? Så det är inte rätt att ni, nej men, att folk ska liksom sitta och håna när jag sitter där liksom. Dessutom så märker jag ifall någon vill ta bild med mig för att de tycker om mina videos, eller för att håna mig, alltså det märker jag så jävla grovt, så att det märker alla liksom, så att... Om jag någon gång säger nej till att du får ta bild med mig, så är det för att jag känner mig kränkt. Alltså det är verkligen det. Så att då har vi gjort det klargjort. Nu ska Rebecca till ungdomsmottagningen. Nu är vi på ungdomsmottagningen. Och jag ska nog, medans Rebecca är där inne, ska jag gå och handla en smoothie på McDonald's. För att vi har inte hunnit äta och vi ska på roadtrip nu. Men hennes bror, han ska hämta oss, han och hans kompis. Så vi ska åka på lite roadtrip tillsammans. Så då kommer inte jag kunna äta då heller, så att... Jag måste få i något i magen, och sen så ska jag köpa ett ögonfranslim, för jag ska ju spela in en video till er hur man gör egen ögonfransförlängning hemma. Så jag ska köpa ett sånt lim på Kix. Nu ska vi då på roadtrip, och något som lät bekant. Rebecca och hennes bror, de lyssnar ju på någon helt fucked up musik som jag aldrig har hört. Och de har med då en hel kasse med skivor, för att de har en sån gammal bil, så de sätter i barnmusik. Jag är hemma nu från vår lilla roadtrip, och mamma ska göra lite
tacotårta. Faktiskt inte taco utan det är en tacotårta. Det här är ju faktiskt den sista vloggen på min vloggvecka. Så njut för bövelen. Vi ska njuta av den här vloggen. Nej, det är inte så att det är den sista vloggen i hela världshistorien. Men var glada och njut här nu på den här vloggen. Just nu sitter jag bara vid datan lite. Kollar YouTube. Skriver lite på mitt svenska argumenterande tal som jag ska ha nästa vecka då när lovet är slut. Jag gör inget speciellt. Sen kommer Brian förbi så ska vi åka och köpa lite mys för kvällen efter jag och mamma ätit tacotårtan då. Sov du inget i natt, Brian? Nej. Sov du kan väl äta sen då? Brian har kommit nu i alla fall men han sover. Men jag och mamma ska käka nu. Nu ska visa er vad en riktig tacotårta ser ut som. Ni kanske undrar, vad är en tacotårta? Nu ska vi se. Det här är en tacotårta. Och vi har guacamole. Mamma har sitt förkläde på sig. Brian bara sover och sover. Som vanligt. Och en sak som man bara har köpt verkligen smash till mig. Men jag tror att jag och Rebecka ska åka till Ica för att jag orkar liksom inte sitta och vänta till han somnar. Så han vaknar. Jag skulle åka till Ica med Rebecka en stund. Så får jag väcka honom. Han kommer ju inte vakna. Så. Men träffas på en vecka och det här är resultatet. Nu har Rebecka kommit och jag har kommit loss från Brians jävla grepp. Nu ska vi köra? Du är ju så jävla olaglig. Så här ser vi ut innan vi blev tagna. Nu är vi framme på Ica. Och som jag nämnt i några vloggar nu, så är det vattenavbrott. Eller man kan inte få dricksvatten här där jag bor. Och det har fortfarande inte löst. Det var så flera dagar nu. Så ser jag en stor jävla tank. Alltså ser ni den här grejen här? Så står det dricksvatten på den. Nu har vi kommit hem och Rebecka joinar mig för att Brian ligger och sover som en gris. Hela rummet skakar för att han snarkar så mycket så att jag ska prova dem här. Jag köpte dem på Dollarstore när jag var där. Hårrullar. Så jag ska se ifall jag kan få lockar. Jag orkar inte fiffla mer med det. Jag ska fiffla med det imorgon. Men de verkade funka ändå i alla fall. Brian har vaknat upp från de döda. Han har kommit upp ur graven nu äntligen. Och jag tänkte faktiskt säga hej då för den här vloggveckan. Och ni får jättegärna kommentera vad ni tyckte om den här vloggveckan. Och liksom om ni uppskattar mina vloggar eller vad jag kan förbättra. Så all kritik betyder mycket för mig så att jag kan förbättra mig här på YouTube. Så att se vad ni tycker och känner. Och sedan får ni inte heller glömma att prenumerera på min kanal. Lägga till mig på Snapchat och följa mig på Instagram. Det står här liksom. Så ses vi i nästa video och gilla för fler vloggveckor och vloggar. Puss, hej, lepp och steg.